Du, Johan, det läcker redan här. Vi får ta och skriva åt här. Om jag sätter igång den här ska vi se om det låter. Ja, man hör hur det låter när jag öppnar. De här skarvarna läcker inte i alla fall. Men vi har ju en avstängning här. Om du nu lyssnar. Hör du något? Inte här, men om jag ska höra någonting så får jag sätta på den och vara närmare. Sakta i felen. Jag hör ingen skillnad. Jag hör bokstavligen ingenting som går igenom. Inte vidare högt tryck kan man säga. Nej. Dålig idé. Nu är det i och för sig plast att hålla dig. Om en av oss stannar här och stänger och en går bort dit och öppnar den. Där fanns ju en avtappning. Så öppnar man den avtappningen och så kollar vi om det blir skillnad i tryck när vi stänger denna. För i så fall är ju läckan efter denna. Om det blir skillnad i tryck när vi stänger den här. Ja, nu är det så. Vilket vill du göra? Här. Då går jag bort till den andra. Ser att det är väldigt dåligt tryck här. Och vi ser vad som händer när Johar stänger kranen där borta, om det blir någon skillnad. Så, då kan du ta och öppna den första kranen. Nej, nu blir det ingen skillnad. Vi ser om du tar och öppnar utloppet också. Som går vidare. Så vi ser att det blir skillnad i vattenstrålen. Kan du göra det? Japp, då slutade det att rinna här. Ja, men då verkar ju inte läckan vara borta där borta. Det är ju bara när du öppnar kranen som det blir skillnad. Vi får leta på kopplingen som går ut här. Där har vi en koppling till. Det verkar som att felet skulle finnas i den änden. Det här var det en koppling till. Det var jag inte riktigt beredd på. Jag trodde bara att det var en. Jag har ju kollat här borta innan. Men då har jag bara kollat den ena slangen.
Ja, men titta här. Här var det ju öppet. Då ska vi se. Vi måste kolla den andra också när vi ändå är här. Den var här borta vid beskaget nämligen. Att vi har så många kopplingar här, det är för att vi kör äggmobilen. Och då vill vi kunna lätt koppla in. Japp, här var det stängt. Då vill vi kunna flytta hönorna här över och koppla in vattnet utan att behöva dra med en massa slangar. Då får vi se om detta löste det. Sådär, då ska vi se om det gjort nytta. Ja, men kolla. Vi ska se om det gör skillnad. Den här kunde man ju höra innan. Nu är det ju så att vi har en röjsåg som kör hos grannen, så det kanske är svårt att höra, men... Jag hör ingenting. Sen om det är röjsågen eller om det är... Nej, det hörs ingenting nu.